Prenumerera på Kittoons och låt den oändliga underhållningen börja. Den perfekta bubbel. Jag älskar bubblar. Det är så sjovt att lära med bubblar. Det är så stor att när de springer så regnar det. Hvad nu, hvis de var så hårde, at man kunne ride på dem som ponyer? Øv, de her er altså meget små og virkelig svære at fange. Jeg ved, hvad vi skal gøre. Vi skal lave den perfekte boble. Yeah! Juhu! Videnskaben bag bobler er meget kompliceret. Med den her opskrift laver vi den perfekte boble. Vi skal bruge vand, sæbe og superboblemaskinen 3000 plus. Sikke en opfindelse. Den er kæmpestor og farven er helt vildt flot. Først skal vi bruge sæbevand til boblen. Jeg putter lige en smule maling i, så vi får en masse farvede bobler. Og jeg putter min parfume i, så de dufter godt. Og jeg putter min jordbærkage i, så de smager godt. Nej! Blæh. Man skal altså ikke spise sæbebobler. Nej, nu skal I ikke putte mere i. Vi er nødt til at følge opskriften. Godt, okay. Nu er sæbevandet klar. Godt, nu skal alle sammen puste. Huh? Lady, jeg sagde alle sammen. Nå, okay. Du bestemmer hele tiden. Okay, venner. Dyb indånding. På en, og to, og tre. Pust, pust, pust. Mere. Indtil I kommer mere luft tilbage. Er kæledyrene klar? De her bobler er rigtig store, men de springer desværre lige med det samme. De er overhovedet ikke perfekte. Nu ved jeg, hvad der er galt. Vi skal putte mere sæbe i. Yeah! Juhu! Mere sæbe! Mere sæbe! Hey, jeg tror, det er alt for meget. Man kan aldrig putte for meget sæbe i. Alle skal blive på deres pladser. Det er meget farligt, det her. De har kommet rigtig meget sæbe i, så hvem ved, hvad der vil ske? Hvad står I derfor? Gå tilbage til jeres pladser. Huh? Se! Oh. Vent, hvad? Huh? Ah! Yeah! Den her boble er upoppelig. I puttede alt for meget sæbe i. Jeg sagde, I skulle følge opskriften. I tror, alting er en leg. Og se nu, hvad der er sket. Ja, selvfølgelig en leg. Kan I huske, hvordan man springer de små bobler? Hæ? Ved at lege! Jeg var så sur. Men vi har lavet en virkelig stor boble! Ja. Yeah. Også selvom vi kom til at putte lidt for meget sæbe i. Magic Tears! Wow! Wow! Ja, det er fantastisk! Se, de er farven! Fantastisk! Yeah, yeah, yeah.
Kom igen, tjejer. Snälla. Alla i rätt position. Hurra! Abrakadabra, hokus pokus. Ge plats för talangen, flickor. Nala, träng dig inte nu. Det är Dottis tur. Det är inget problem. Nej, det gör ingenting. Låt tävlingen börja! Men först ska jag presentera vår renommerade jury. Den alltid så trevliga Katie! Den beslutsamma Fancy. Och Lady? Huh? Alltid halvsovande. Kan vi få in vår första tävlande? Det är jag. Nej, det är Dottis tur. Det är okej. Låt Nala börja. Gå in. Du kan börja om du vill. Nej, jag börjar! Ja. Tyvärr, tjejer, det är dags för alla att få se min talang. Nej, men hörru, du kommer tillbaks. Det är inte din tur. Lyssna nu. Ni har aldrig hört något sånt här förut. Wow! Någonsin. Vi har aldrig hört något sånt förut. Vänta, jag hade en låt till. Nästa. Din tur. Tack, Dotti. Hon kommer tillbaks. Showen måste fortsätta. Får vi in nästa talang? Conny, näst på tur är... Tada! Det här var extremt spännande! Det bränns, jag brinner! Vatten! Kryddiga kakor! Den här scenshowen innehåller visst allt möjligt. Nu ska jag spela. Får vi in nästa? Det vi behöver nu är magi. Abrakadabra. Nu kommer bollen att försvinna. Abrakadabra. Nu kommer Lea tillbaka. Jag har läget under kontroll. Den ska försvinna. Och bollen har försvunnit! Äntligen! Och nu till och sista! Cupcakes med jordgubbar! Snälla, snälla, gå bort från scenen! Det här är beundransvärt! De bara fortsätter! Vet ni vad? Jag ger upp! Är det några fler tävlande kvar? Okej, om vi inte har fler tavlande, går priset till... I know that we'll be friends forever. Come, take my hand through the stormy weather. Wherever såna här stunder gör mig alltid så känslosam. Ja! Bra! Bra, Dottie! Underbart! Heart babies, cry babies, magic tears. Monster of ants, couple of det magiska trollspöet. 1, 2, 3, 4, 5. Kom igen, Lisa.
Du kan knappast vara långt borta. Vi ska se där borta. Eller här. Eller här. Hej du! Nu kommer du hit, Lisa. Jag har hittat dig. Du får inte gömma dig igen. Inte fuska nu. Lisa, var är du? Lisa? Ah. Wow, vad coolt. Vad är det här för bok? Fantasyvärlden. Den går inte att öppna. Lisa! Wow, kolla vad jag hittade. Ett trollspö. Vad är det? Det är ett supercoolt trollspö. Finare än mitt. Lisa, vad är det som har hängt med dig? Wow, det är ett riktigt trollspö. Vi testar det. Ska vi dela? Okej, hälften till dig, hälften till mig. Men, har du ätit min bit? Nej, det har jag inte. Det gjorde du. Du ljuger. Jag vill ha min bit. Jag ljuger inte. Jag vann. Helt omöjligt. Den där pjäsen stod inte där förut. Du fuskar. Kallar du mig för fuskare? Jag vill inte spela mer. Hämta bollen, Spot. Kom igen, en gång till. Det är så roligt, Spot. Men titta nu vad du har gjort. Jag visste det. Nu fattar jag plötsligt allting. Det var du. Tack vare dig så fick jag ingen tårtbit. Förlåt, men jag gjorde det inte med flit. Tyckte ni inte det var roligt? För dig kanske. Exakt! Det är inte kul att tvingas förlora faktiskt. Eller bli nedsmetad i tårta. Jag drar. Jag med. Snälla, gå inte. Det var bara en lek. Jag hittade trollspö. Titta! Nu vet jag! Lita på mig bara. Här borta. Jag vill be er om ursäkt. Jag vill ju bara få prova mitt trollspö. Och vi är jätteledsna att vi blev så arga. Vi vet att du har ett varmt hjärta. Magic Tears! Wow, vilken tårta! Ja! Ett mega schackbräde! Wow. Vad cool! Tack, Lala. Och det här var kul. Vänta tills ni får se vad jag kan göra med mitt fina trollspö. Men den låg ju här. Och Lisa, har någon av er sett Lisa? Lisa! Den har visst inte kommit än.
Jag längtar grymt mycket efter att den ska komma. Den borde faktiskt ha kommit nu. Du ska få se. Det är det fräckaste jag någonsin haft. Yay! Den är här, den är här! Äntligen har den kommit. Coolt! Vad jag har sett fram emot det här. Vad är det där? Vad det här är? Det är min Super 3000 bevattningsrobot. Wow, grymt cool va? Roboten ska vattna min ekologiska trädgård. Den är supergullig! Oh! Vad är det här för ritning? Får jag se? Det ser ut som instruktioner, men jag begriper inte någonting alls. Nej, inte jag heller. Fast jag tror att Nala och Lea kan hjälpa till. Då letar vi upp dem. Ta den här, jag ska ha slidig. Rör den inte. Jag vet hur det funkar. Okej. Katies bevattningsrobot. Om den får vara så där, så ser den inte trasig ut. Titta vad du har gjort! Min bevattningsrobot! Conny, var det du? Jag rörde den bara jättelite. Jag trodde verkligen inte att jag skulle... Förlåt mig, Katie. Jag är jätteledsen. Fast nu får du laga den. Försiktigt. Aj. Hjälp! Bevattningsroboten har blivit galen. Backa! Cool. Jag har den gyllene nappen. Bevattningsroboten. Va? Ja, förlåt mig Katie. Och förlåt mig Conny. Jag vet inte varför jag. Jag är ledsen. Det är jag verkligen. Men du kan säga som det är. Jag bits inte. Nej, och du är jättemodig. Dessutom vet jag att det inte var meningen. Du räddade oss allihop. Och det var ett helt otroligt hopp. Så... Ni är inte arga då? Såklart inte. Det är bara en bevattningsrobot. Tja, en Super 3000. Magic Tears! Wow! Kolla där! Wow! Helt fantastiskt! Det är supercool! Kolla oss! Yeah! Yippie! Vet du vad? Den är inte trasig. Jag beställde en robotfontän. Inte en bevattningsrobot. Jag måste nog vara mer noggrann nästa gång. Hej tjejer. Jag lovar er att jag inte ska röra fler knappar. Det här är den bästa trädgården i världen. Det är min trädgård. Titta nu, jag kommer.